min kärlek till Fredrik. Han var ju liksom hela min värld. Det var ju han och jag. Jag saknar ju det här att han finns där. Just det här gulliga och hans sätt att charma. Han byggde ju upp mig. Han fångade upp mig när jag mådde som sämst. För han träffade mig ett halvår efter min mamma gick bort. Jag kan komma på mig själv än idag att jag fortfarande går och väntar på att Fredrik ska komma in med sina ICA-kassar genom dörren och gå ut och ställa sig och grilla. Det är tomt. Jättetomt. Vad ska vi göra nu då? Ingenting. Nej. Barnen mår väl så där. Det är upp och ner. Berg-dalbana. De saknar ju givetvis sin pappa och pratar om han och så där gjorde pappa och pappa lagade den maten. Jag har ju hållit mig ovanför ytan för barnens skull. Idag är Camilla sjukskriven och har ensam hand om de sju barnen. Efter Fredriks död har hon haft mycket stöd av vännerna Sandra och Marie. Camilla behöver mycket hjälp praktiskt. Hon har ett väldigt jobb med de här barnen. Samt som hon ska ta hand om de lite större barnen också. Och hon måste kunna må bra psykiskt för att kunna ta hand om barnens känslor. För de har ju faktiskt förlorat sin pappa. Vi ser ju att hon behöver den hjälpen. Men det är svårt för henne att inse det, för att då är hon ju svag. Hon vill inte känna sig svag. Hon försöker bygga upp någon fasad. Fast hon, alltså det är ju kaos i henne. För 2,5 år sedan hittade Camilla och Fredrik sitt drömhus i Lessebo. Jag vet inte hur många gånger han sa att det liksom var så fantastiskt att få dela den drömmen med mig. Huset var i stort behov av renovering och tillsammans planerade de att rusta upp huset för att skapa ett riktigt mysigt hem för hela den stora familjen. Sen när jag blev själv så kändes det liksom att det är inget roligt längre. Ja, Fredrik han skulle ju fixa i ordning barnens rum. Och det blev aldrig färdigt. Allting är ju oklart här. Det känns som att jag bor i en barack. Jag anser inte att de har något hem. De har inget hem, de har ett hus. Det är ingen hemkänsla. Jag kan inte fixa det själv, jag vet inte. Jag är ingen snickare direkt. De förtjänar så mycket, mycket, mycket mer. Jag vill ju dem allt. Och att de får känna sig trygga. För han slet ju faktiskt undan deras tillvaro. Så att de har ju egentligen struntat i hur det har varit. Och det har vi nog gjort allihopa. Och inte orkat ta tag i saker.